Jag heter Sofie Sarenbrant och jag är tillbaka här i Sundsvall på min gamla brottsplats, för jag pluggade faktiskt här på Journalisthögskolan. Nu är jag här på Deckarfestivalen för andra gången och det är väldigt, väldigt roligt att kunna åka hit igen. Jag heter Viveka Sten och skriver serien Mordens Sandhamn. Och det här är tredje gången som jag är på Deckarfestival i Sundsvall. Och det är otroligt kul att vara här, inte bara för egen del, men också för att man får träffa fina kollegor. Varför ska man gå hit? Därför att här får man dels träffa många ur den svenska deckareliten. Lyssna på spännande föredrag, få chansen att köpa lite roliga böcker. Och sen är det ju otroligt häftigt att ha så många deckarentusiaster samlade på ett enda ställe som i Sundsvall. Sofie, vad heter din bok och vad handlar den om? Min senaste bok heter Skamvrån och den handlar om en ung tjej som lägger sig på ett tågspår och inväntar tåget. Samtidigt som en man i 45-årsåldern kliver ner i en grav någonstans i en skog. Och de här två känner inte varandra, men de har någonting gemensamt. Och det är då upp till min polis, kriminalinspektör Emma Sköld att ta reda på innan det är för sent. Spännande. Och Viveka, har du skrivit någonting lika spännande eller ännu spännande? I hemlighet begrav, nya boken som kom bara för 2 veckor sedan. Man spränger på en ö mitt emot Sandhamn. Får du bygga nya bostäder och när dammet och röken skingras, då ligger det mänskliga skelettdelar på marken. Och frågan blir då, som Thomas Andreasson måste ta reda på, vem är i hemlighet begravd?